Hej! Jag skulle vilja kritisera Arbetsförmedlingens aktivitetsrapportering. Här har jag då till exempel fyllt i två sökta jobb direkt efter varandra. Men de hamnar inte direkt efter varandra i den här listan, utan det ena jobbet hamnade här, Burlövs kommun. Och då kan man titta på det. Står så där. Och sen det andra hamnar här nere. Så där. Och det gör det ju svårt för att man har inte så mycket information i den här listan. Så att om man fyller i ett jobb så undrar man ibland om man har fyllt i det eller inte. Och det kan man inte lätt se här för att det står ju bara sökt annonserat jobb på kommunen. Man söker oftast flera jobb i samma kommun och ofta på samma datum också. Så att det är svårt att skilja de olika jobben åt. Ja, så att det är ju, de borde ha en extra kolumn här. Vad det är för jobb man har sökt till exempel. Så hade det varit lättare att skilja dem åt. Den där är ganska onödig den här kolumnen för den är ju samma för alla nästan. I och för sig det finns lite olika aktiviteter, men då kunde man haft någon symbol då istället för om det tar för mycket plats här, men det hade nog gått ändå. Och få in en extra kolumn där det står vilket yrke eller jobbtitel det var. Ja, okej, okay, tack. Kommer ni mer fler gånger?